Välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Apex folköl. För mig är det söndag, det är jobb imorgon. Men en folköl i bastun, det kan jag väl ta, tycker jag. För er kommer det tisdag, det är svagöls tisdag. Apex, Suspect Device IPA 3,5. 51 spänn på Ica Maxi, 51 spänn för en folköl, det är ju egentligen orimligt, det är samma pris som på bolaget. Så att det egentligen är ju det för dyrt helt enkelt. Men man vill ju också kunna dricka något gott och liksom vara skärpt. Ja, nu har inte så många incheckningar. 262. Och andra avsnittet är på 3:31. Gul, ganska klar, fint vitt skum. Doftar trevlig humle. Gör det. Ta sig en drack någon Apex nu. Nej, fasiken, det var livesändningen i... Just det, det var innan det här var länge sedan. För jag tänkte jag måste testa. Ja, skitsamma. Det luktar gott och humligt. Det är inget speciellt som kommer fram. Men god humleöl luktar det. Vi testar. Hej! Lite tunn, lite bitter. Bitter kom senare också. Nej, det är för mycket. Det är inte Apex-kvalitet. Nej, det är inte Apex-kvalitet. Så enkelt är det. Nej, men den är för bäsk för mig. Den är okej. Men... ja, vi vet vad Apex kan och även om det är en 3,5 så vill vi ha mer. Och det här är inte mer helt enkelt. Utan det är, vad sa vi? Snittet var 3,31. Bra minne. vi har kommit inte upp i 3,31. Trea? Nej. Nej, vet ni. 2,5 sätter vi faktiskt bara. Det är nog den lägst klassade Apex skulle jag tro. 2,5. Apex. Fan, bra minne. Suspect Device IPA. 2,5. Tja. Thank you.